Nu när Europa befinner sig i ett krisläge och vi brottas med effekterna av rekordhöga bränslepriser, då måste medlemsländerna kunna agera för att underlätta för näringslivet. Så var fallet under pandemin och för många företag är situationen inte mindre allvarlig idag. Men när man som i Sveriges fall försöker sänka skatten på drivmedel för att hantera EUs högsta prisnivå, ja, då framförs argumentet att EUs regler sätter stopp. Som sverigedemokrat anser jag att varje medlemsland ska ha rätt att utforma sin egen skattelagstiftning. Men regering efter regering, socialdemokratisk såväl som alliansstyrd, har gång på gång sålt ut självbestämmande till EU. Och nu sitter vi här med en av konsekvenserna. En bakbunden svensk regering som måste be övriga länder om lov att sänka EUs högsta skatter på EUs högsta bränslepriser. För precis så går det när man glatt lämnar över mandatet till EU. Vid kriser har man då få egna verktyg kvar. Man måste be andra länder om lov. Länder som för övrigt löpande tar emot bidrag från just nettobetalande svenskar. Ja, för det är redan hårt beskattade svenskar som idag inte bara betalar de högsta priserna vid pump utan nu också ska betala för länder som tvingas ställa om sin energiförsörjning då de gjort sig beroende av både rysk gas och vädret. Det är inte hållbart.